sitter jag i mitt flygplan. Jag undrar hur högt upp i luften sitter jag egentligen? Och varför är det så att det ser ut som att molnen bara tar ett världslut? Vad kallas det när de tar sig upp bara sådär? Och hur går det till? Varför håller de sig där nere och inte här uppe där jag är? Är det så att det bara är väder där nere och inte här uppe? Och sen har jag en fråga till. Om jag skulle hoppa ut genom flygplanet här så skulle jag inte kunna andas. Och jag skulle frysa fruktansvärt mycket. Varför är det så?